Nej men hej! Det var ett tag sedan. Jag har fått en jättesnygg ny frisyr. Dags att göra en video. Nu ska vi visa lite filmer. Som dvärgar gillar. Och med det menar jag... Filmer som dvärgar gillar. Harry Potter. Så den ska jag se på nästa skolfoto. Just like heaven. Pirates of the Caribbean. Girly interrupted. Den här tror inte jag har sett. Sahara. Megamind. Skitbra. Murder of Numbers. Lirar! So Hand. Det finns mer filmer, men... Orka. Det var det jag skulle säga! Det är min tvillingsbrorsa. Han är väldigt CP. Jag har lite svårt att tala. Som att jag skulle ha handikappad bet. Det är du som medger. Nu. Sola Soleil. Hej på dig. Hörde ni någon som sa nu? Nu. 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 Rida! Jag ska lära mig rida! Jag rider! Häst har lite speciella hovar. Så hej då.